Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Thomas Rundqvist, Jonas Höglund, vi är igång i andra Gotland matcher. Ja, det har vi gjort. Det börjar att man börjar se lite grann i tabellen varåt det lutar, precis som vi sa i början. Tur här, Färjestad, de behövde den här segern här nu. Ja, det har ju gått lite som det har gjort hela säsongen, tycker jag, lite upp och ner, men det var ju skönt att få en seger här i lördags i alla fall inför en stor hemmapublik och lite sådär, så att hoppningsvis gav det mer smak, så att säga. Två, tre förluster eller två, tre vinster. Det är så jämnt i tabellen så det gör placeringar. Ja, det gör det ju verkligen. Det är tre poäng per seger. Så att, och torskar du på raken och de andra, då kan det gå snabbt neråt istället. Så att, det gäller att komma in i rätt rytm och få ett par vinster på raken här så att de hänger med där uppe. Våra överraskningar, våra som vi var besvikna över, vi började med överraskningen Timrå, de har kvar där uppe. Ja, de biter sig fast på övre halvan och det trodde vi kanske inte. Det är väl de som är överraskat, om man ska säga positivt, och Rögle negativt. Annars så ser det väl ut ungefär som vi sa. Vad säger du där runt Timrå? Där, man trodde ju att man inte skulle klara av defensiven, men det var ju en knalloffensiv. Ja, offensiven förstod vi skulle bli bra med de värmningarna de har gjort. Men frågetecknet var ju innan säsongen defensiven, som sagt var. Men de har hållit upp det bra. Ante känns som att han har en bra grupp att jobba med. Och några ledande spelare i Lander och Dahlén som verkligen tar stort ansvar. Så att så här långt ser det ju riktigt bra ut. Så det återstår att se om de klarar att och hålla i den här säsongen som de har hittills. Men det är långt kvar, som sagt, så att det är mycket kan hända fortfarande. Besvikelsen, den stora får vi väl säga, är Rögle så långt. Utan tvekan, jag hade förväntat mig mycket, mycket mer av dem. De skulle ju vara enligt mig ett topplag. Så att, och jag tror fortfarande att de kan komma tillbaka. Jag tror, om man tittar på deras trupp så ser det ju mycket bättre ut än vad tabellen visar. Rögle, Thomas? Ja, nej, men det är ju naturligtvis en jättemissräkning, men de har ju varit oerhört skadedrabbade också på många av sina kärnspelare, så att det får man väl anse att det kan bero lite grann på det också. Så får de bara alla bitar på plats så kommer de säkert, som Jonas säger, klättra i tabellen. Första riktiga motgången här nere i Ängelholm för bröderna Arbott. Ja, det får man väl säga. Och det är ju lite grann så, alltså, man brukar säga framgång före framgång, men det går likadant åt andra hållet. Börjar man att torska och de här med lite uddamålsförluster och pucken studsar emot, så kan det vara svårt att vända på den trenden. Det hände inte så mycket i breaket här heller som vi kanske hade väntat. Det är ju lag som man vill ha spelat den hela hösten, men det hände inte direkt så mycket. Någon var det väl, man. Ja, men det finns ju inte så mycket att hämta kanske heller, utan det är ju vad vi har varit inne på i tidigare sändningar också. De spelare som är tillgängliga nu är ju spelare som oftast kanske inte andra lag vill ha, så att säga. Så att, eller så är det lite med kanske med för stora lönekuvert, och det är inte alla som har den budgeten att ta in spelare med stora lönebegär, om man säger så, nu heller. Så att vi får väl se här när nästa fönster öppnar eller stänger sig och hur det ser ut då. Lo Eriksson in i Frölunda. Frölunda verkar ha fick tillbaka Borgen som blev avstängd. Men de kanske på väg att röra sig lite. Ja, men det är ju två viktiga pjäser givetvis. Framförallt Borgman visar ju förra säsongen här vad duktig han är. Och Lo Eriksson kommer ju växa in i den. Han har varit borta från svensk hockey i många år och ändå upp i 37 år. Så att i hans fall så får vi nog, det återstår att se lite grann där, hur det kommer att bli med honom. Men Borgman är... Ja, nu kommer han ju in och blir avstängd här nästan första matchen tillbaka, så att, men han är en pjäs som Frölunda behöver givetvis. Frölunda, Thomas, målvakten är på gång också. Det skulle vara Europas bästa målvakt, det är tryggt, men nu rör han på sig lite. Ja, de hade ju en start som var lite upp och ner, men nu har de ju stabiliserat sig lite och de har också fått in några tillskott i truppen, så att det är klart att de kommer att bli bättre, tror jag. De har nu på att etablera sig i toppen nu. Bäckström och Jönsson i ledning.
imponerande att de är så stabila och orkar och liksom, de får inga svackor hittills, utan de tar sina matcher och får de stryk en så vinner de nästa igen, och de har ett tryggt försvarsspel inte minst, så att de blir att räkna med. Där nere då, om vi säger HV och Oskarshamn, nu vinner ju HV, fyllt på lite och får lite poäng. Vad tänker du där nere, Jonas? Ja, jag tror att det kan nog bli tufft för både HV och Oskarshamn tyvärr. Så att jag tror inte att de kan klättra. Jag ser inte som det ser ut nu, så är det Rögle där nere också. Jag tror som jag sa tidigare, Rögle kommer klättra. Malmö möjligtvis är ett lag som kan få det svårt längre fram också, att de kanske tampas med de två lagarna där nere, men jag har svårt att se att de ska klättra någon mer än kanske en placering, men minst ett av de två lagarna kommer att hamna där nere. Färjestad här då fick det var lite tufft innan uppehållet här och hade väl inte nog med spelare för att kunna träna ordentligt här, och så rullar det igång och känns lite tunga. Ja, alltså de har ju haft COL-spelet också, och sen får de lite skador och så vidare, då är väl truppen kanske lite tunn, men jag tycker ändå att det är rätt starkt att studsa tillbaka så där. De har inte haft några svackor direkt, de har fått stryk någon enstaka match som man kan ifrågasätta, men så har de studsat tillbaka och som nu senast till exempel, man får stryka Malmö hemma som... Det var väl ingen som trodde, och så direkt så slår man Örebro då, så att det och kan man hålla det så att det inte blir några djupare svackor, då kommer man ju hela tiden att vara med. Donald, så säger du Färjestad? Ja, nej, det är som Thomas säger, får man inga längre svackor så då funkar det ju liksom. Det gäller att studsa tillbaka direkt efter en förlust, men för Färjestads del så gäller det att få tillbaka de här skadade spelarna, framförallt Länström är ju hyperviktig för laget, och jag tycker även det var jättesynd att Björklund åkte på en skada här, han var riktigt på gång, han gjorde två mål i den matchen som var hans sista för så här långt, så att han växte in i SHL-kostymen mer och mer också, så att han behövs också tillbaka med flera också. Sen måste vi få in de här offensiva pjäserna också som ska börja producera lite mer. Jag tänker på Viksten, Lindqvist och de här som vi förväntar oss mer av också offensivt sett. Så att de även Nygård som har haft lite tungt med poängproduktionen. Men vi vet att de har kapaciteten, så att jag är inte orolig för det. Men förr eller senare så måste de börja starta producera. Mycket skador som vi har haft här innan. Breaket här hela hösten egentligen, och det blir ett lite kantstött och lite... En del har fått spela väldigt, väldigt mycket då. Ja, det blir ju så. Det blir ju liksom lite obalans i laget. En del får slita ont och en del behöver matchträning när de kommer tillbaka. Så att det kan vara svårt att hålla en hög nivå då när spelarna inte befinner sig på samma plan så att säga. Men jag tycker ändå att de har gjort det helt okej. Målagssidan okej, tycker jag, Jonas. Ja, det tycker jag också. Tompkins har väl motsvarat förväntningarna, va? Hildeby gör det ganska bra när han kommer in också, så att målagsparet är jag inte ett dugg bekymrad för, utan det ser bra ut. Defensiven har varit ganska okej också, men det blir lite... Ja, som vi var inne på innan säsongen med de här allsvenska spelarna som kommer in, de har gjort det bra tycker jag. De börjar växa in mer och mer, så det är jag inte heller orolig för. Men det är ju försvunna starka backar, Albert kan jag säga, spelar mycket tid, Virtanen, Länström, Wikstrand. Ja, det är klart, det är inga dussinlirare som är borta heller, så att, och det är starkt gjort att Färjestad har kunnat fylla upp det med de här spelarna som har gjort, de som kommer in och spelar. Nu får vi hoppas att Joel Nyström får sig frisk också, för då kommer han få ta mer och mer ansvar, i alla fall fram till Länström är tillbaka, så att kommer han ligga på plus 20 minuter också i istid, så att och han är ju en talang som vi varit inne på tidigare som växer in mer och mer, så att återigen de här allsvenska spelarna, vi bad om tålamod. Nu har de haft en halv säsong på sig snart, så att nu börjar vi se vart det bär av med de här killarna här. Nu får det passa så inte vi överkör det här. Nej men det blir nog bra det, jag tror. Forwardsidan, Thomas? Ja, det är väl ungefär som vi sa, vi väntar väl lite grann på några till nu. Nu var ju Lindqvist väldigt bra i lördags här, så jag tror att de kommer att komma nu. Men vi vill ju inte ha fler skador nu, utan nu vill vi att de ska få spela ihop sig och att man kan
framförallt behålla formationerna så att det har man alltid nytta av längre fram, att man känner sig hemma med sin omgivning. Och jag tycker det ser helt okej ut. Mm. Linus Johansson, Nate Seller, de som har tagit de största tågvagnarna på vägen här. Ja, det får man ju säga att de som har kunnat spela utav de här kärnspelarna så att säga, de har ju gjort det på ett väldigt bra sätt. Så sen kan man ju alltid önska mer kanske utav ett par stycken, kan vara gött att ha lite sparkapital också. På rart sidan, du vill ha några tider. Ja, men jag har ju varit inne på några namn där tidigare. Men som sagt, det har ju funkat okej hittills ändå med Itzel och Linus som du har varit inne på. Framförallt Itzel, jag tycker jag har vuxit den här säsongen och gjort det bra. Linus vet vi vad vi får varje kväll efter kväll. Det är hårt arbete och petar in några puckar och poäng här och där. Så att, men får vi igång de andra som ska... De ledande, om man ska säga poängspelarna, då ser det riktigt, riktigt bra ut för Färjestad. Så att, men återigen, vi vet vad de kan och jag är inte orolig för det och de kommer att komma igång också. Fem matcher här nu då på fram till, det är matcher i princip på en annan dag, fram till 10 december. Vad tänker du det? Nej, men avsluta starkt innan jul givetvis. Nu vann de mot Örebro här senast starkt. Nu gäller det bara att... Ja, ta en match i taget. Det här är en klyscha, men det är ju så det får se ut och det är så de måste approacha det. Liksom att de får inte se för långt fram utan ta nästa match och få vara skadefria helt enkelt. Thomas om det? Ja, nej, men så är det ju. Det finns ju ingenting att spara på nu utan nu får man ju kräma ur det man har fram till uppehållet och sen får man ta några dagar och återhämta sig och sen bygga upp sig för omstarten där sen. Så att, det är bara att gneta på nu. Mm. Det är den 10:e, men sen har man en match den 17:e. Vi återkommer någon gång om vi återkommer efter den 10:e, efter den 17:e får vi se. Men hur ser det ut då tror du? Nej, jag tror att det blir de här skikten om man säger i tabellen. Topplagen de kommer att vara där. Sen har du ett mellanskikt och sen har du bottenskiktet. Och jag tror att det kommer att bli ganska små förändringar nu framöver. Utan tabellen kommer nog att se ganska så lika ut. Sen om de har bytt plats något lag där. Men det är om Rögle börjar röra på sig och om Timrå orkar. Det är den enda förändringen tror jag. Men annars så tror jag att det kommer att se ganska lika ut. Jonas? Nej, det är samma där. Om det är några förändringar som kommer att ske, där är att Rögle börjar klättra. Sen är Timrå, eventuellt Leksand kan få det svårt, tror jag kanske, att hålla ända in. Men annars kommer det nog se ut så här. Det kan som skifta någon placering här där, men lagarna kommer att vara där de ligger. Vi syns för jul. Det gör vi, härligt. Ja. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.